Och nu då så ska vi starta bibelstudiet, och jag påpekar att jag använder mig av den gamla 1917 års bibelöversättningen. Ni har kanske folkbibeln i användning, då kan det bli lite olika, men om det blir allt för mycket olika så då ber jag att ni berättar det, så då kan vi diskutera varför det står så olika. Jag har här också grundtexten med mig, så sen kan vi kontrollera att kommer den riktigt ursprungligen sagt där i Bibeln. Vi har alltså glädjen, kära släktingar, bröder och systrar, att läsa Bibeln tillsammans. Men vi ska göra det lite annorlunda än vanligt. Det vill säga, vi sätter Bibeln i ett sammanhang. På det sättet att den första tolkningen också, inte bara Bibeltexten, utan vi tar med också den första tolkningen, det vill säga 100-talets början. Alltså, vi får bekanta oss med människor som för första gången tolkar det nya testamentet. Då ska vi då märka att Jesus har ju dött för nästan 100 år sedan. Petrus och Paulus har fått hembud för ungefär 50 år sedan. Och den sista aposteln, som väl var Johannes, dog för några årtionden sedan. Men det fanns alltså folk på 100-talet som hade hört och sett aposteln eller apostlarna. Och därför brukar man ibland tala om apostoliska fäder, alltså dessa människor. De hade haft fysiskt riktigt sett och hört apostlarna, de kallades apostoliska fäder. Men tänk då vilken situation man hade hamnat i. De kristna var nu ensamma utan några apostlar i en mycket hotfull värld. Man visste aldrig riktigt när det kunde bli svårigheter. Enstaka martyrier kunde äga rum när som helst. Plötsligt kunde någon makthavande hitta på att skylla på de kristna. Till exempel redan kejsar Nero tyckte att när han hade bränt upp, antagligen hade själv bränt upp en stor del av staden Rom, så kunde de kristna liksom ta skulden på sig, och man kunde alltså med all rätt förfölja den. Men riktigt allvarligt blev det egentligen först sen, när det kom en lag, eller ett edikt som man sa, som innebar det att om man bekände sin kristna tro, så medförde det dödsstraff. De kristna skulle visserligen inte uppsökas, men ifall att någon då steg fram och bekände sig vara kristen, så då var dödsdomen ett faktum. Och vi har många, för säkert några bekanta namn, som råkar ut för det här redan under första århundradet, sådana som Ignatius och Polycarpus och andra. Men det var inte alltid som det rådde förföljelse, men den hotade alltid de kristna. Ibland så kunde det vara en viss grupp som var bred på de kristna, till exempel ganska ofta kunde det vara någon grupp judar, eller det kunde vara en kejsare eller en provinsguvernör. Kejsaren tyckte ju att alla skulle
samarbeta för rikets bästa, för dess enhet. Och då var det viktigt att man skulle bekänna sin solidaritet genom att offra till kejsarens bild. Men det vanligaste var nog det att det var de där stora folkmassorna, oftast ganska obildade, dessa entusiastiska avgudadyrkare som förföljde de kristna. Och de hade en viss inre logik i sitt tänkande. Om någonting gick på tok i staden eller i romarriket, så var det ett exempel på att gudarna var arga. Och varför var de arga? Jo, därför att de kristna inte dyrkade dessa avgudar. Alltså så fort som någonting gick på tok, då kunde de kristna vara nästan säkra på att nu kommer de att bli syndabockarna. Samtidigt som dessa risker fanns, så arbetade två grupper av människor med att försöka bemöta eller klara av situationen. Dels har vi då prästerna som arbetar inåt, själavårdar församlingen genom pastoral verksamhet, predikar och själavårdar annars. På det här sättet vill man stärka de kristna i en besvärlig situation. Och det behövs nog förmaning och tröst i en sådan situation. Och exempel på sådana här är just dessa som jag nämnde, biskop Ignatius, Polycarpus, Clemens av Rom och andra. De skrev också till de troende i andra församlingar, och en del av de texterna har vi alltså kvar ännu. Så fanns det en annan grupp som vi ofta glömmer bort. Förutom prästerna som arbetar inåt församlingen, så fanns det apologeter som från 100-talets början ungefär arbetade utåt. Alltså ville påverka världen utanför kristenheten, alltså den värld som hotade de kristna. Och det gjorde man på många olika sätt. Man kunde ordna offentliga disputationer med motparten, fast det var ju farligt. Man kunde undervisa utomstående människor om kristendomens grundtankar. Bland annat vet vi att en apologet vid namn Justinus Martyren, så han hade hyrt en sal ovanför simhallen. Och där samlade han människor för att undervisa folk i kristen tro. Men kanske viktigast ändå var det att vi skrev fina kvalitativa skrifter till de högsta möjliga instanser. Alltså man skrev direkt till kejsaren eller till Roms senat, till provinsguvernören eller till någon enskild person. Och en del av dessa skrifter som apologeterna skrev så har vi kvar ännu. Och det är om dem som den här boken som här just nämndes vid Esti Vainotulta handlar. Varför skrev apologeterna? Hur presenterar vi den kristna tron? Hur tolkar vi den inte kristna världen? Och då kan jag som en liten hemlighet säga genast att de bemötte den utomstående världen och presenterade kristendomen väldigt mycket så som Paulus gjorde det inför Areopag. Alltså det är nästan som att läsa en kommentar till Areopagtalet så när man läser dessa apologeter. Så det är liksom Paulus tolkningsnyckeln till deras tankar. Detta trots att
Paulus han talar ju i Aten efter sitt areopagtal ungefär år 50, alltså jättetidigt. En av de tidigaste predikningarna vi har. Och apologeterna börjar någon 50 år senare. Men lika fullt alltså. Och det lite märkliga är det att många av de här apologeterna, de verkade i samma stad som Paulus gjorde. Paulus var alltså i Aten och hamnade inför Areopagen, domstolen alltså. Men så märker vi att apologeter, sådana som Quadratus, Aristides, kanske också Clemens av Alexandria, som var född troligen i Aten, Atenagoras och så vidare, de var verksamma i Aten. Och jag frågar mig, är det en tillfällighet att Paulus uppträder som apologet i Aten och en tid därefter så uppträder en mängd andra människor som apologeter i den staden. De här apologeterna, de hade den tidens högsta bildning, kan man säga. De hade troligtvis besökt de filosofskolor som fanns i stan. Och det som också är ganska märkligt, och jag tycker är inspirerande, är det att de var ju lekmän. Nästan alla var lekmän. De kunde vara antingen yrkesfilosofer, de kunde vara läkare. Det fanns ett antal jurister ibland dessa apologeter. Det var de som försvarade kristendomen utåt. Ganska sällan var det någon biskop som lämnade sin jord för en stund för att sedan tala med kejsaren eller ståthållaren. Och det här betyder ju det att lekmän är verkligen viktiga med all sin kunskap och skicklighet när det gäller att hålla kontakt med världen utanför församlingens gränser. Och då tänkte jag att vi skulle gå till apostlagärningarna till det 17 kapitlet och där börjar texten från vers, egentligen sammanhanget börjar från vers 16 och vi kan läsa en liten bit i gången. Så att vi återkommer ganska många gånger till Areopagtalet i Apostlagärningarna 17, så ni kan lämna ett finger där i Bibeln medan vi sedan med andra fingrar bläddrar annanstans i skriften. Och här berättas det nu att enligt 1917 års översättning att medan Paulus nu väntade i Aten så upprördes han i sin ande när han såg hur fylld staden var med avgudabilder. Ja, det heter i en samtida text att det fanns mera gudar i Aten än det fanns människor. Så att undra på att Paulus blev lite upprörd. Han höll därför i synagogan samtal med judarna och med dem som fruktade Gud så på torget varje dag med dem som han träffade där. Också några filosofer, dels av epikureernas skola, dels av stoikernas, gav sig i ordskifte med honom. I första Korintherbrevet berättar Paulus att det är nog inte så många mäktiga människor, inte så hemskt många lärda heller som har omfattat kristendomen. Men nu i den här bibeltexten så hittar vi Paulus just precis där i den tidens Harvard eller Oxford. Och han diskuterar med
epikureer och stoiker. Och jag tar det som ett tecken på att trots att de flesta kristna ofta har en anspråkslös social status, så det är globalt sett i varje fall, så har Gud ändå inte glömt, och inte heller hans apostel Paulus, de lärde som fanns i Aten och finns annanstans. Där på torget så samtalade aposteln med dessa människor, och det visade sig att där fanns då två sorters filosofer med i samtalet. Tänk om man skulle ha fått lyssna mer på det här samtalet. Men i varje fall, där var epikureer och stoiker. De där stoikerna, så de trodde på förnuftet. Så det är förnuftet. De trodde att det finns liksom förnuft i hela skapelsen, hela världen. Den är ju förnuftig, menar de. Men alldeles särskilt mycket förnuft finns det i människan. Och därför bör man satsa på förnuftet, bo på förnuftet och leva i enlighet med förståndet. Men sen den här andra skolan, epikureerna, för dem var njutningen viktigast. Njutning, det heter på grekiska hedoné. Och ordet hedonist kommer ju därifrån naturligtvis. Att få vara fri från allt otrevligt och olustigt och leva njutningsfullt, det var för dem det allra viktigaste. Och frågan är om inte idag också har just dessa två grupper, de som tror på förnuftet och bara på förnuftet, och de som inte är så mycket intresserade av annat än dolce vita, att ha det bra och skönt och få njuta. Och med båda parterna diskuterar då Paulus här livet. Men det börjar bli mer av dramatiken, bara lite diskussion med tid. Det grep honom, Paulus alltså, och förde honom till Areopagen och sa det. Kan vi få veta vad det är för en ny lära som du förkunnar? Och så träder Paulus fram för Areopagen och håller sitt tal. Det här var nu inte ofarligt. Tänk det, att inför samma domstol, alltså Areopagen var en domstol. Inför samma domstol hade Sokrates också stått och hållit talet som finns bevarat faktiskt. Och hans försvarstal, apologi, slutar med giftbägaren och Sokrates död. Men nu upprepar sig historien så långt att Paulus också står där inför rätten och försöker försvara sin ståndpunkt. Och därför skulle jag säga att Paulus i detta sitt tal är egentligen den första apologeten. Och sedan de här hundratalets apologeter, de fortsätter sedan på samma spår, men Paulus visar så att säga exemplet. Och då säger aposteln på följande sätt. Jag antar att det inte riktigt lyckas med att om någon läser där så kan vi då höra. Nej, det kanske vi inte kan. Så jag läser då, ifall att det inte går att höra varandra på annat sätt. Så här säger han. Atenare, jag ser av allt att ni är mycket ivriga gudsdyrkare
Ty medan jag har gått omkring och betraktat hela helgedomar har jag också funnit ett altare med inskriften åt en okänd Gud. Om just detta väsende som ni sålunda dyrkar utan att känna det, är det som jag nu kommer med ett budskap till er. Det var en mycket elegant början. Paulus har sett ett altare och en okänd Gud. Och nu lovar han då berätta någonting mera åt folk om denna, eller åt domstolen, om denna osynliga och okända Gud. Ett sådant altare har för övrigt och också hittats i Aten. Men med den skillnaden att det är pluralform, där står det där åt okända gudar. Men i varje fall så, för det var helt möjligt att det fanns just ett sånt där altare. För säkerhets skull ville man hålla sig väl också med sådana okända gudar. Samma var det också i Italien, i Rom, och så där har man hittat ett altare där den som tillber är oviss. Och därför står det: det här offret ger jag till den gud eller gudinna. Han visste inte. Hen visste inte vad det var för sorts gud. Okänd på i det avseendet. En osynlig gud var ju inte helt okänd, alltså, kan vi konstatera. Men om den okända guden också är osynlig, då börjar det bli farligt. För att risken finns att den som dyrkar en osynlig gud får möta samma anklagelse som Sokrates gjorde långt för, det vill säga anklagelsen för ateism. Om man inte kan visa på guden, så är det ju fullt möjligt att man är ateist, är logiskt. Och det här var någonting som hundratalets kristna väldigt mycket fick kämpa med. Folk var vreda på dem för den skull att det såg ut som om de inte skulle ha någon gud alls, eftersom det inte gick att visa på att här är Gud eller där är han, eller beskriva hur han såg ut. Märker ni paradoxen här? Att de här hedningarna, de här icke-kristna, de representerar nu de religiösa. Det är de som står på gudarnas sida, medan de kristna får stå där som ateister. Det är någonting, det är kanske lite ironiskt hela tillsammans, med livsfarlig ironi. Paulus accepterar nu som helst den här benämningen okänd gud. Han sa inte att det är något fel med det uttrycket, utan okej, så är det. Och det här är någonting som Bibeln och i synnerhet apologeterna tar fasta på. Och de betonar, och varför de gör det så kommer vi till senare. Men bland annat så hänvisar man till det att när Gud uppenbarade sig för Mose, så gjorde han det uppe på Sinai berg i det mörka. Så det står där, det var någon slags mycket mörkt moln över berget stopp. Där i mörkret så träffar Moses sin Gud.
Han var alltså på visst sätt okänd. Paulus skriver att Gud har alena odödlighet och bor i ett ljus, från mörker till ljus. Bor i ett ljus dit ingen kan komma, och ingen människa har sett eller kan se. Vi osynliga guden igen, betoning på detta. Ett mycket fint ställe som också betonar det här med gudet, på något sätt okänd och osynlig, har vi i Jesaja-boken. Jag kanske nu inte slår upp alla ställen, utan bara konstaterar att i Jesaja 55 finns de här fina orden: mina tankar är inte era tankar, era vägar är inte mina vägar. Nej, så mycket som himlen är högre än jorden, så mycket är också mina vägar högre än era vägar, och mina tankar högre än era tankar. Här möter vi på ett sätt en Gud som är okänd. Han har andra tankar än vi. Han tänker annorlunda. Han är annorlunda än vi. Apologeterna, de betonar starkt på detta och andra aspekter på att Gud är annorlunda. Han har inte början eller slut, utan han är. Han är osynlig förstås, ofattbar, oföränderlig och så vidare. Det här brukar man ibland kalla för negativ teologi, när man inte vågar säga så mycket om Gud annat än vad han inte är. Han är inte dödlig, inte synlig, inte möjlig att fullt förstå. Men sen fortsätter då aposteln med att beskriva hur annorlunda de grekisk-romerska gudarna är. Och då säger han så här. Det är liksom motsatsen till de grekiska gudarna. Han bor inte i tempel som är gjorda med händer. Menar inte att gudomen är lik någonting av guld eller silver eller sten. Något som är danat genom mänsklig konst och uppfinning. De grekisk-romerska gudarna, de var ju på det synliga själva. De hade synliga tempel, synliga statyer, dit man förde synliga offer, statyer och altaren som dit man förde synliga offer. Men Paulus tycker inte att det här är acceptabelt. Visst, kanske man kan säga att det här är bättre än ateism, att ha syndiga gudar, altaren och offer och så vidare. Men Paulus bedömer saken så att all denna sorts religion är ett hinder för kristen tro. Och därför går han till storms emot det. Så är det alltså inte. Gud är inte sådär som ni tror. Och han går då igenom punkt för punkt var åhörarna har tagit miste. Gudarna för det första. Inte bara att de är många, utan de är också människors påhitt. Det är inte så att Gud har skapat människan till sin avbild enligt grekiskt tänkande, utan det är så att människorna skapar gudarna. En konstnär tar fram en bit marmor och hugger och filar och slipar
Och sedan inviger man den här stenbiten och därefter börjar man föra offer till den och bedja till den. Och så har man fått en ny gud. Och det här tycker Paulus, det här tycker apologeterna, det här är helt absurt. Dessutom är dessa grekiska gudar, grekiska romerska gudar, på tok för lika, alltså allt för lika oss. Om vi tänker på de där gudarna som enligt uppgift fanns på Olympusberget, de 12 olympiska gudarna, så kunde de vara avundsjuka, de var hemlystna, de var nyckfulla, de var sextokiga, frossar och så vidare och så vidare. Det där kan ni allt läsa i Homeros Iliaden eller i Odysseen, hur gudarna uppförde sig. Och förstås, det som gudarna först gjorde, så det gör deras mänskliga efterföljare lika så. Det var en sak som apologeterna var rädda för, att när man tecknar Gud på ett visst sätt, så börjar människorna givetvis uppföra sig så som gudarna. Och gör man det och börjar leva så som Homeros gudar, så då är resultatet mycket sorgligt. Och det här är kanske också någonting som vi som kristna behöver minnas, att gudsbilden och världsbilden och vårt uppförande, de hänger alla ihop. Man kan inte ha en gud som ser ut som på ett sätt och sedan anhängaren av guden som uppför sig precis motsatt, utan det är klart, det finns en viss analogi mellan gudsbilden, guden, och sedan de som dyrkar. Därför är gudsbilden någonting som vi måste slå vakt om. Det fanns nog så många olika sorters gudar att det ska vi lämna med, men jag bara nämner att det fanns dels astralgudar som fanns i himlarna, planeter av olika slag, solmåne. Det fanns människor eller halvmänniskor, halvgudar här bland oss. Och det fanns gudar bland djuren. Det kunde finnas fåglar som betraktades som gudar, oxar eller ormar och så vidare. Alltså en gudomlig geografi, kunde man kanske säga. Fanns gudar lite varstans. Nå, när då de kristna vill tala om Guds son, så förstår vi ju att det lyckas inte att raka spåret. Alltså om man tänker sig att Gud är så som Zeus till exempel på Olympen med blixt i handen. De har långt skägg som darrar, antingen av begär eller av vrede. Och så börjar man tala om Guds son. Då blir liksom bilden fel. Man måste först teckna Gud korrekt för att få också Guds son korrekt tecknad. Och där kommer det sig att Paulus här i Apostlagärningarna 17, han talar väldigt lite om Guds son. Bara en bisats ungefär. Men han talar mycket om hur det
den rätta enda guden är. För att sen är det lättare att förstå tids nog hur den Guds son är. Vidare så går Paulus framåt i sin korrigeringslista. Gud är inte son, och vidare så behöver han inte några tempel. Ja, templen är då följande punkt. Han säger att Gud bor inte i tempel byggda av människan. Det visste egentligen redan Salomo till och med. Jag läser nu inte stället i fråga, men i första Konungaboken 8 och 27 så medger Salomo att himlarnas himlar inte rymmer Gud. Så hur skulle en liten byggnad på 100 meter gånger lika mycket rymma Gud? Det är helt omöjligt. Han visste det redan. Och Jesus sa åt den samaritiska kvinnan i Johannes 4 att nu är det inte tempel som gäller. Varken i Jerusalem eller i Samarien där på Garissimberget ska människor bedja till den rätta guden, utan det gör man i ande och på sanning. Det behövs inte något tempel för den sakens skull. Utan Gud, han finns överallt. Och det var också en stor tröst för de som levde här nu genast efter Nya Testamentets tid. Att veta att när de blev slängda i det mörkaste fängelse eller ner i kloakerna eller i gruvorna, så fanns Gud där alldeles lika mycket. Det blev ett tempel av den platsen, fast inget tempel fanns. Så vi har inte något tempel i kristna. Eller ska vi korrigera lite? Inte tempel byggda av människohänder, säger Paulus. Nämligen, det finns nog i kristendomen också tempel. Det vet Paulus mycket väl. Han skrev ju till korintierna i första Korintierbrevet 6 och 19 att vi, eller vår kropp, är ett tempel, ett ögonblickstumsin. Vet ni inte att er kropp är ett tempel åt den heliga anden som bor i er? Och att ni har tagit emot Gud och att ni inte tillhör er själva? Jo, vi har alltså trots allt tempel. Men de är inte byggda med händer, utan det är frågan om människor som tror på Kristus, som har den heliga ande i sitt hjärta. Därför, kära släktingar i tron, kan vi betrakta oss som vandrande tempel, trots allt. Och typiskt för ett tempel var ju det att Gud bor där. Så var det nog med de grekisk-romerska tempeln också. I alla tempel så fanns det någon slags gudastaty, ofta en jättestor staty av guden. Och i den guden förde man när det var gudens födelsedag eller annars bemärkelsedag, så förde man en massa offer. Och när, eftersom vi nu är själva tempel, så är det samma sak att vi, Gud bor i oss, han finns i våra hjärta. Det hände för övrigt några gånger, jag måste lite kolla att om jag
Det där har talat så länge. Är det någon som protesterar mot när i den? Okay. Det hände ibland att tempel gjordes om till kyrkor. Alltså något tempel som har rest till Seusära kanske. Gjordes senare till kyrka. Och vad gjorde man då? Jo, då åkte guden först ut med gudabilden. Och människorna kom in istället. Det var precis tvärtom förr. Det var bara Gud men inga människor inne i templet. Men nu blir det åt andra hållet. Det är människorna som är där. Och inga gudabilder. Alltså dessa kyrkor då, eller före detta tempel, de är inte längre tempel utan de är samlingsplatser. Synagoger på grekiska skulle man säga. Vidare hade man ju offer av olika slag och det offret skulle ju förrättas på ett altare. Och offret för att det skulle då bli rätt administrerat så skulle skötas av präster. Det fanns en massa olika sorters präster som skulle sköta det här uppdraget. Och just jag nämnde när det var gudens födelsedag eller bemärkelsedag så då förde man särskilt mycket i synnerhet då, djur för att offras där på altaret. En del brände man till guden, men resten av djuret tog man tillvara och sålde sedan i köttbutiken. Och därför minns ni att Paulus också diskuterade det här, vågar man köpa det som säljs i kötthandeln. Men Paulus, enligt Apostlagärningarna 17 och 25, han behöver inte några offer. Det är så att hela världen, alla människor och djur, allting tillhör honom från, ska vi säga, av naturen. Han behöver inte några gåvor alls, utan tvärtom är det så att Gud ger gåvor åt oss. Så att några altare i vanlig mening behöver vi inte i den kristna tron, inte heller offer. Men det där såg ju ut som ateism igen. Inga offer. Undra på att gudarna är arga. Och inga altaren heller. Men vi har ändå motsvarigheter i den kristna tron. Ett slags omvänd teologi i jämförelse med den grekisk-romerska. Visst har vi ett mycket stort och dyrbart offer, nämligen Jesus Kristus själv. Därom kanske mera i morgon. Så vi har ett offer, men bara ett. Ett försoningsoffer. Det fanns ju många sorters offer, men med Jesu offer var ett försoningsoffer. Men vi har också i våra hjärtan ett altare. Inte av sten, men det finns där hur som helst. Och där offrar vi egentligen oss själva. Hela vårt väsen. Vi kan läsa i Hebreerbrevet. Och där i det 13 kapitlet och 15 versen. Låt oss då genom Jesus alltid till Gud frambära ett lovets offer. Det är en frukt från läppar som prisar hans namn. Och i Romarbrevets 12 kapitel så talas det också om offer.
Trots att det låter hedniskt i våra öron, så finns det offer i den kristna tron. Så förmanar jag nu er, mina bröder, att frambära era kroppar till ett levande, heligt och Gud välbehagligt offer, er andliga tempeltjänst. Folk visste, de som läste Hebreerbrevet eller Romarbrevet, precis vad det handlar om. De hade sett en massa altaren, och det finns kvar massor med altaren från de där tiderna. De hade sett ett otal offer, offrade till gudarna. Och nu, precis liksom samma, den här bilden tar aposteln fram och säger just så där. Visserligen inga djup och inga altaren av sten, men altare av kött och blod och en kropp och hela er varelse är offret. Så att låt oss fortsätta offra. Offra oss själva till Gud, och det sägs att det är ett välbehagligt offer, stod det där. Vi får alltså räkna med att Gud är glad över att vi offrar oss åt honom, vårt liv åt honom. Och sen kan vi ändå fråga, att började då med de här prästerna som grekerna och romarna höll sig med? Det fanns ju gott om dem, det fanns olika slag, prästkollegier och så vidare. Och då är väl tanken den att om en gång altaret finns inom oss själva och vi är de som offrar, så är vi också själva präster. Offer präster. Och så kan då Petrus säga i första Petrus brevet 2, 5 och 9, att ni är ett heligt prästerskap. Lovsången stiger upp såsom röken från vanliga offer. Bönerna stiger upp till Gud på samma sätt som röken från ett avgudda offer. Det här idén att det liksom stiger upp någonting, det är viktigt. Och lovsången och bönen fyller just den funktionen. Men det är skillnad att märka att vi är faktiskt präster. Och återigen så var det väldigt konkret undervisning. Paulus läsare hade sitt en massa präster utföra sitt arbete. Nu heter det, ni är prästerskap. Bed, lovsjung, och då ska ert offer stiga upp till Gud, likt ofta rök. Alltså, du är präst, men du är kanske inte pastor. Det är olika funktioner. En pastor är en herde. En präst är någonting annat, en som dyrkar Gud på ett bestämt sätt. Och den ena, pastorn är inte för mer än du som är prästen, och inte heller mindre, utan vi behövs båda, präster och pastor. Ännu en sak hinner vi kanske nämna. Vi märker här hur Paulus i Apostlagärningarna 17 talar om hur Gud har skapat människorna och hur han har bestämt olika tider och gränser, och att det är i honom som vi rör oss och är till, och så vi är vidare. Alltså, Gud är skaparen, det är någonting som är mycket viktigt för Paulus. Han betonade nog här i den här texten, fast jag inte tar desto mera på tal.
Men han betonar också det att Gud inte har upphört med att verka, utan han fortsätter med att fungera som försynen, den som vårdar oss allesammans. Och det här med ett lite annat ord så säger Paulus, ett annat uttryck, han är inte långt borta från någon enda av oss. Det låter väl bra. Det ska vi tro, att han inte är långt borta från någon enda av oss. Och det här är ett exempel på, hos Paulus så är det ett exempel på Guds godhet, och så var det också hos apologeterna. Han vill vara oss nära och vill komma ännu närmare. Det är ju logiken hos Paulus, att Gud är nog nära, men vi ska förstå att söka oss fram till Gud och inte endast vara nöjda med att han är nära. Och med det här argumentet så får Paulus för en gångs skull en liten hållhake. Alltså på det sättet att även om han har avvisat mycket av det som han såg i Aten, så det här med att Gud är försynen och sköter om och bryr sig är någonting som i någon mån var bekant. Filosofskolorna diskuterade den här saken, men man var inte alls överens om hur det nu riktigt förhöll sig. Enligt några så var det på det sättet att någon försyn inte finns, alltså att allt fungerar bara som slumpen, och där är ingenting rationellt i vad som händer eller sker. Sådana uppfattningar. Så fanns det de som tänkte att visserligen så sköter gudarna kanske om händelser och så, men inte här på jorden, utan bara där högst uppe i himlen. Men under det, alltså i den sublunariska världen, alltså världen under månen, där så upphör gudarnas intresse för händelserna. Så fanns det de som menar att jo, Gud sköter nog om händelserna och människorna på jorden, men han sköter bara de stora dragen, världshistoriska händelser. Men små detaljer bryr sig gudarna inte om. Men Paulus antyder och apologeterna skriver uttryckligen att Gud sköter om oss i minsta detalj. Det finns ingen händelse som går honom förbi. Men det är inte riktigt samma sak som att säga att allting är Guds vilja. Det heter nog i Matteus 10:29 att inte en sparv faller till marken utan Gud. Nu vet jag faktiskt inte hur det sägs där i folkbibeln. Men jag kollar för skoj hur det heter där riktigt i den grekiska texten. Det står inte att ingen sparv faller till marken utan Guds vilja. Det där Guds vilja, det har vi satt dit själva. För det ordet finns inte där. Det står bara, inte en sparv faller till marken utan Gud. Utan Gud händer ingenting. Men allt som händer är inte Guds vilja. Och det var ju någonting som var väldigt trösterikt. För under denna tid då det fanns så mycket förföljelse och svårigheter att styra det. Visst, man behövde inte tänka om sparven faller till marken, om jag råkar illa ut, om jag blir torterad och dödad, att det här är nu någonting som Gud
han vill inte det onda, men han ser och han är med i alla dessa händelser. Jag lovar att det är sista satsen. När Stefan hade hållit sitt försvarstal, så berättade han just före han ska dö att jag ser människosonen stå på Guds högra sida. Det är lite underligt. Men varför står Jesus? Han borde ju sitta på Faderns allsmäktiga Faderns högra sida, enligt trosbekännelsen. Men se det, ni vet, när det är olympiska spel och annat idrott, så när det blir riktigt spännande, vad gör publiken då? Jo, de skulle vilja stiga upp för att titta ännu bättre. Och Jesus, han är så med sina lärjungar, och i synnerhet dem som plågas och förföljs för den kristna trons skull, att han inte hålls sittande vid Faderns högra sida, utan han står upp för att vara med sina lärjungar. Tack för mig.